Så sitter vi i mitten. Mm. Kom och var med här. Då får du vara tekniker, Niklas. Var du med alla ni, eller? Nu filmar jag det. Ja, nu då, filmar ni. Ja, låt det filma på. Jaha, vad ska jag ta bild med? Nej, men du, jag kan ta med selfiepinnen så kan ni också vara med. Ja. Nu hänger vi här. Ja, liksom. Jag visste det. Jag tar med den här kameran. Är ni med? Alla glada? Ja! Mm. Alla ler, det ser jag det. Så. Snyggt. Mia, du måste verkligen använda din selfiepinne. Ja, jag måste. Vi investerar. Ja, det är ju bara så. Har vi skaffat den så ska den användas. Ska ni också hoppa in och vara med? Alla ska vara med. Vi är öppna liksom här. Ja, jajamän. Bra. Liksom. Selfiepinne. No mercy, höll jag på sig. Och i morgon den var fastlåst. Hur styr man? Skop, det är du, Henke. Det är ju något att skriva om. Ja, precis. Var det inte någon som tog en bild på mig nu? Så vi kan filma med. Vi filmar det. Ja, vi filmar. Det är ju ännu bättre. Eller hur? Var den tjata? Nej, den tjata. Den tjata. Nu så, hörni. Nu kör vi. Ja, det här är årets roligaste bild. Helt klart. Är ni med? Ja. Och vi är med allihopa nu, ska vi se. Jag får nästan ligga ner så. Ska ha den på mig. Så. Alla med? Nej, jag är inte med. Du får köra den åt vänster med. Och Karo, böj den ner lite. Där! Jag åker inte med ju. Nej, vi får vinkla den lite tror jag. Det är tur att ha tid med den här. Ja, eller? Där, titta. Luta den ner, Niklas. Alla med? Ja, vi är med alla med. Mm. Tänker du med? Ja. Går du med? Ja, jag ser. Nej, men gud vad det är tjockt.